Hallå, hallå, någonting att äta, någonting att dricka, la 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 la. Hej Skägget! Hej Sune! Välkommen! Ja, tack, trevligt, och välkommen! Kom in! Ja visst, här går vi in, ja. Ja, ja här går då Sune Mangs. Sune, du är som en oxe i armarna! Ja, tack ska du ha! Åh, där ser jag något som jag älskar! Senap! Ja. Senap, ägg. Ägg. Det är välfyllt. Det ser inte ut som hemma hos mig, för där finns det bara två saker. Ja, vad är det då? Ja, det är en kvarting Skåne och så har jag en Skogaholmslimpa som mest ut som en tax. Island. Du har varit där och spelat en film. Jajamensan. Det hette Korpens Skugga. Där fick ni reda på saker som inte jag ens visste om. Jag som är undersökande journalist, va? Jag ska till, jag har en lapp här, jag ska ställa en fråga. Född i Österbotten? Ja. Alltså, jag tänkte testa dina glasögon där, för mina är, de är väldigt starka. Ja. Ja. Ska vi... Ja, nu ska vi se. Jaha. Nej, du var väl ingen fara på de här, tycker jag. Nej. Ja, vi går väl in i hallen då, Sune, ska vi se vad som händer här. Det vet man. Ja, vad jag nu gjorde, va? Du kan ju. Ja, det är revell. Grejen. Nej! Nu, där gick helt nu. Nu kommer jag. Jag har en bollkänsla som är uppkallad efter... Vad heter han? Parker, säger vi. Parker. Vad heter han? Han backhoppar, tänkte jag säga. Men han som spelar, han som nickade så bra. Ralf Edström. Ja. Jag har varit med hans fru för länge sedan. Va? Jag var över man på, det är fruktansvärt. Applåd, applådera ni också, kameraman och allt. Okej, vi har en liten tävling här. Är det en vegahatt eller är det en vegahatt? Hör av er till någon annan. Mm. Det är den ryska gummen här, vet du. Ursäkta lite, Sule, jag kom in i ett stirr. Ja, sådär. Du. Ja, nu är det bättre. Ja. Jo, det är många gummor i våran. Får se, var var den ifrån? Nej, jag var i Ryssland. Va? Det är ryska grejer. Akta, det kan vara spioneri. Akta, det ligger en liten dvärg där. Akta, de kan snacka. Det kan vara en. Och det här är, som Laxnes skrev, svarta döden. Det är deras brännvin. Brännvin? Tar du illa upp om jag tar illa upp? Nej då. Ta den nu. Ja men. Hur gick det? Men fan, T-sprit i Sune! Det var T-sprit. Nej då, det var inte så farligt. Ja, men det var riktigt sprit. Men det var starkt, Sune. Ja, det var starkt. Du, toaletten, den finns här, va? Oj. Jag brukar aldrig dricka när jag gör mina jobb. Men det här, där gick jag ut från mina principer. Mina principer är inte kvar längre. Nej. Men det var gott, Sune. Jag började slumra. Sluddra! Hejsan! Oh. Man nästan blir lite partutkänsla nu. Har vi någon musik nu? Ja, ja, nu vill jag dansa. Nej, nu kommer in en helt annan stämning, Sune. Det är Santanas nya LP. Men som sagt, jag har en fråga. Du är väldigt idrottsintresserad. Ja. Stopp då! Så ja. Okej, ja. Hej då, köket. Ha det så bra. Ja. Jag ska vidare sen, köket. Ja, det är nog bäst. Och vi... Antisiber, kan vi ringa det? Jo, det här var nog det finaste mötet jag någonsin haft. Ja, det tycker jag. Ja. Tack ska du ha. Jag är rörd nu igen. Mm. Och ha det så bra, Sune. Vi syns framöver. Ja. Hej. Ja. Jag får ursäkta dig om den här grejen från Island. Den var det fartigt. Hej, Sune. Hej då. Jag ska snabbt till Sabbatsberg. Ja. Hej.